Och den går mot min här nu. 2 decimeter. Nu tar den. Gött. Ja, den vevar in sig i skiten. Den tog en halv meter framför och sen så tog den min. En liten kläckare var det. Har du tagit den, Bertil, alltså? Ett kast, ett fisk och sen så gick jag tillbaka nu. Jag säger det, den lyfter masken, den funkar alltid. Gött. Här ser vi Magnus operera. Har han tagit hela skiten eller? Där har han också. Gött! Är det abborre eller? Gött att kunna motbevisa dem torrt. Jävlar! Vad tog den på, sa du? En brun röd kläckare. En sån gnatt typ. Gött, Magnus. Tackar. Vad var det för tjocklek på tafsen nu då? 0,12. Ja, det var det. Oj, det var vågat den då. Ja. Men... satt ju helt perfekt. Nu ser ju den lille. Man gör så. Oj. Ja, men han var nog hyfsat. Fin storlek ändå. Alltså det här är nog bästa starten någonsin, va? Det är nog nästan 1,5 kanske på honom. Ja, de känns feta. Och ingen snygg release. Nej, det var lite. Men där simmar den. Han var fin. Ja, den var fin. Ja. Ja, grattis Magnus. Tackar och grattis själv. Tack. Vi motbevisade de här med svinen som står där borta. Ja. Ser du de abborrarna som står, ja, där? Du såg din också när du fick den, eller? Ja, ja. Han kom liksom bakifrån. Jaha, han åkte med strömmen. Ja, jag såg och jag kastade mot... mot vassen där. Uh-huh. Så såg jag han kom liksom från strandkanten och tog den. Okej. Okay. Så att det står några där, men frågan är om man ska gå nedströms nu, för nu har man... Ja, men ska vi göra det eller? Det kan vara gött att se. Ja. Jag ska stå där. Här ska vi du lägga på det. Nej. Mellan stenarna. Vart är den? Mellan stenarna, ser du? Jaha, där. Jag kan lägga på den. Ska vi köra sax på stenarna som börjar? Ja. Bästa av en då? 1, 2, 3. Nej! Hur stor är chansen? Man placerar nästan... Ja, där ja. Ser du inte riktigt flyga? Jag tror den är rak i förlängning så. Nu den börjar röra sig där nu. Ser du den närmsta där? Den lilla? Ja. Jag tror den är på väg.
Där kommer han, va? Ja, nu kommer han. Nej, han flyttar sig. Vad far är ni? Ett sista försök då. Ja. Det är ju... 4-5 där i sig. Ja. Den. Nu är du... Se om han börjar röra sig. Ja, han vek undan. Kör med denna flugan igen. Ja, den sjunker. Jag testar en gång till här. Oh, jävlar. Den här är stark. Jävlar! Var det din? Nej, det var en annan, va? Men den är stor. Det är en stor... Är det en öring? Åh, oh, jävlar, vilken fin öring man gör. Alltså, det är en fin öring? Ja, det är en fin öring. Åh, oh, jävlar, det var en annan. Eller det är din? Ja, den är min. Ja, men det är en båge. Nej, det är en öring, tror jag. Ja, det är fan med en öring. Den är fin. Ja, riktigt fin är det. Jävlar vad de... Nej, jag har en riktigt fin öring på här. Ja, min hov har satt sig något, Magnus. Din hov har satt sig i din rostiga ring här som... Det. Och vilken jävla fin öring. Ja. Den är riktigt fin i den. Oj, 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 oj. Åh, vilket astig öring. Herregud. Gratulerar till din fina öring. Tack. Kolla vad fet den är. Ja, den är... Till och med jag är ju skakig så fin i den. Det är verkligen leopardfärgad. Ja. Är det en mask? Du har tagit en... Det är du och din bror, ni är kända för det. Alltså han gillar Syriza flyger. Nej, du sitter nog... typ... Du ser... Det, eller ja, har han en sån röd fena där? Nej, han har röda fena. Syriza fena. Han kommer nog inte må bra efter den här fighten. Där, gött! Fan, då hugger han inte på den ändå. Jag har stått med den här vanliga nu, men jag satte på massor och gick ända ner. Asså? Den är riktigt stor. Alltså det är
Men Det är perfekt för Bertils mage. Jag tror att de som bor i mitt rum ser inte ut som de bränser. De bränser de inte. Det är från de med whiskyflaskor. Gluten-lovers, inte här för att njuta. Har du fått att checka gluten eller? Det är han som inte får göra det, men han får inte göra det för sin fru. Annars får han göra det. I love gluten. Så detta får du ta bort från filmen. Då ska han visa hur man gör det. Då lägger han akteläggen. Ja. Och lite rumägg. Lite räkor så i botten. Så. Lokala. Får vi tvätta händerna då innan vi gör detta, va? Men Petter, lägg upp det oss nu. Alltså, han gör det också. Ja, jag kan det. Ja, och så är det ju för en sån person som Bertil som inte tycker om fisk. Nu har du ju, han ser jävligt tveksam ut, Bertil. Nu har du ju ställt... och så lite palster. Det blir ju jävligt nonchalant så lägger jag upp det. Det blir ju jävligt jobbigt för Johan imorgon när han ska laga middag. Ja, det blir tungare. Och det är emulsionen. Ja, ja, men där kommer den. Ja, titta bara lite skvätt så. Titta. Så. Oj, följ bild för kameran. Ska jag börja då? Ja, börja. Ja, tackar, tackar. Jag har satt på en sån pytteliten svart. Ja. Jag har satt på en sån. Den lilla gnatten högst upp där. Ja, ja, det. Ja. Får vi se. Det är typ samma på samma färg. Ja. Jag fick vi på den förra eller igår så tänkte vi att då kör vi på samma. Jajamän. Får vi se. Ja, fritfiske så länge. Lördag morgon, pool 3. Klun som jag ska börja. Bästa av en eller? Ja. En, två, tre. En, två, tre. Nej. Igen. Vilken klass har du på spöet förresten? Var det femman? Ja. Ja, det är den femman du köpte i år. Oj. En abborre. Dagens första fisk. Där står den med den stenen. Precis framför honom. Oh! Fy satan! Såg han så jävla gött följde efter flugan. Är det en regnbåge eller? Ja. Vad är det? Vad är det för tafs nu? 014. Det här känner jag igen från ett annat år. Ja.
20 år sedan. Ja. Du går emellan här nu, va? Gött. Kanske inte världens bästa motor, men... Jävlar. Vad har du för tafschoklet nu då? 014. Okej. Okay. Där är då. Nej, det var han inte. Oj, jävlar vad han fick kraft nu då. Jävlar. Åh, jävlar. Helvete. Snyggt. Jävlar. Nu är sin mamma. Där har du något, va? Ja, den är inte stor. Nej. Han var ju perfekt, perfekt för rökningen. Ja. Oj, det var fina prickar. Ja. Den hade ju inte lappat det. Den var helt vit också. Ja. Ja, det är fint. Ja, verkligen. Skoj. Kan vi checka frukost nu då? Ja, kan vi! Ja, men du såg den ta en dagslända där innan, sa du. Var den också jag tror, alltså jag tror det var något som liksom kom upp. Som sländerna gör. Ja. De bara ploppar upp ju. Och ser plötsligt så bara... Så bara kom fisken och upp. Gött. Och här var det ju så att jag såg ju denna bara komma närmare och närmare liksom. Ja, den följde efter när du drog in. Ja, den följde efter när jag drog in. Så. Det är skoj. Ja, första dagslände regnbågen då. Trollslända. Ja, nu har jag hittat en fisk här. Jag har inte sett någon på aslänge. Nej, och där skrämde jag den. Han försökte ta den nu. Ja. Han försökte fan med ta den. Ja. Kan ha fått med det på film. Ja, jag tror jag fick med det också. Den går och doppar den sländan där. Är det nu man ska sätta på den kanske? Ja, precis dratt på en dagslända här nu. Här är det två som parar sig också, det. Ja. Vi ser det. Jag har hoppat och studsat lite sländor i luften här. Så bara klämma in kroken på den. Eller... Hörlingar. Där, där du. Där. Det är där de har varit lite aktiva. Ja. Jag vet inte var de tog. Ja. Här är den riktiga.
Ja, det var det. Vi kommer där nu. Götfe. Jag ska köra Flixlanden i UF nu. Ja. Har du testat det eller? Alltså simmar de andra efter och försöker käka han. Ja, bra. Det är bara abborre som gillar Flixlanden nu för. Ja, de tar mycket nymfer abborrarna. Ja. Fina feler. Ja. Smack. Smack i backen. Var står fisken då? Den står ju precis. Ja, ah, där ja. Ah. Och så står det en till där. Precis efter. Och så är det... Det står tre eller fyra där liksom. Ja. Ah. Jävla gött sound alltså! Men så jävla god låt också! Jävla gött! Jävla gött! Nej, vänta! Ni får en... Ni får... Det är ju vetenskapliga grejer du håller på med nu, va? Den här flugan var det jag fick på nu. Hemmagjord superpuppa. Lilla svart. Hur går det? Nej, jag har fan inte haft något pill på flugan. Jag har kört, du vet, den lille brune, du vet, superpuppan som jag har fått på. Uh-huh. Och den gröna. Inte något. De var uppe lite och tittade på den brune. Uh-huh. Nu sätter jag på den. Ja. Vad fick du på den nere? Jag fick på den fula superpuppan, du vet. Ja. Men det var ju, alltså, det var, de bara var uppe och kollade så störde de sig på det. Jävlar. Och sen så fick jag en sån perfekt presentation. Ja. Den gick precis över huvudet och bara steg den så långsamt och bara tog den liksom. Ja. Visst inte så här upp och ta den så utan bara steg bara, så och tog den så. Ja. Så jag tänkte att jag skulle... Ja. Där nere vid vassen där jag stod. Ja. Jag står ju precis och tittar hitåt utanför. Så man kan ju stå och lobba eller typ kasta korta. Ja, ja. Jag tänkte att jag skulle ner och lägga bara ett kast på med jordfåren där. Så... Jag testar här uppe då i trean tror jag. Ja. Man var ju uppe sent nästan de flesta. Men... Ja. Jädrar vad den kämpar. Ja, grattis.
Var det första för idag eller? Ja. Jag tappar igen. Men det är första idag. Ja. Han är också sugen på den graden. Hur var duppen? Berätta lite vad du har sett allt mänt. Ja, jag såg Bertil, proffset Bertil. Du menar att du kör med en hedlig imitation här? Ja, en masken imitation. Ja, de har kläckningstid nu. En kläckande nu. Lekning och bara, jävlar vad han nu. Motbevisar de här med svinen som står där borta. Och då som den sanna flugfiskare man är av kläckningssäsong så väljer man ju då grön också. En grön mask då för jävlar vad den lyser. Jävla gött sound alltså. Men så jävla god låt också. Jävla gött nu. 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 Det är ju vetenskapliga grejer du håller på med nu va. Jag tycker att kunna motbevisa dem torrt. Svinen som står där borta.